Då var vi tillbaka med ett nytt avsnitt här på Car Explorers och vi har ett väldigt trevligt återbesök som ni kan se här bredvid mig, nämligen Volkswagen ID.7 som vi äntligen ska kunna få provköra. Det här är alltså Volkswagens flaggskeppsmodell när det kommer till elbilar. En ordentlig elbilsedan som bygger på den dedikerade plattformen MEB. Och mer specifikt så är det en ID.7 Pro som vi har med oss idag. Det vill säga vi har ett batteri på 77 kWh med en räckvidd på upp till 618 km VLTP. Bilen är bakhjulsdriven och har en motor med en effekt på 286 hästkrafter. Det är nog de viktigaste parametrarna här för bilen. Och just dagens test kommer vara lite annorlunda jämfört med våra tidigare provkörningar. För vi ska enbart fokusera på att räckviddstesta bilen, testa laddning och generella intryck från provkörningen. För det är väldigt många som har efterfrågat lite mer information om räckvidd i olika hastigheter, i olika temperaturer och liknande. Och det är det vi ska försöka leverera idag. Så kommentera gärna vad ni tycker om denna typen av upplägg om ni vill se ännu mer av sånt. Men nu har det blivit hög tid att säga häng med oss på denna provkörning för att se vad vi tycker om Volkswagen ID.7. Innan vi går vidare med dagens recension och räckviddstest av Volkswagen ID.7 så vill vi som vanligt passa på att säga är det så att ni gillar våra recensioner och vill se fler av dessa, se gärna till att prenumerera på vår kanal Car Explorers. Det tar bara några sekunder att klicka på prenumerationsknappen men det hjälper verkligen oss oerhört mycket och ni visar ett stöd på det sättet. Så glöm inte att göra det. Och är det så att ni har några specifika synpunkter eller förslag på vad ni skulle vilja se på kanalen, kommentera gärna det i kommentarsfältet här nedanför videon. Vi tar verkligen åt oss det och vi planerar våra framtida inspelningar därefter. Men nu tillbaka till dagens räckviddstest här av Volkswagen ID.7. Och innan vi sätter igång och hoppar in i bilen och börjar köra i 120 km i timmen och testar vår förbrukning här i den hastigheten så tänkte jag att det kan vara bra att nämna två saker. Nummer 1, några fler parametrar så att ni vet vilka omständigheter vi har. Och nummer 2, lite om vår metodik. Om vi börjar då med parametrarna. Så utöver det som vi nämnde i introduktionen så kan det även vara värt att nämna just om bilen vad vi har för däck. Så vi har friktionsdäck, det är 20-tummare, 2,35 fram, 2,55 bak. Så de är ungefär 20 mm bredare bak. Och där är ju då 20-tumsfälgar. Bilen går att även konfigurera med 18-tumsfälgar och då hade räckvidden antagligen varit ännu bättre. Sett till externa parametrar, väder, vind och temperatur. Ja, vi har en temperatur som pendlar mellan 8 och 11 grader idag. Just nu tittar vi precis in i bilen och då var det ungefär 10 grader varmt. Vädret, ja som ni kan se här, halvmulet, solen kommer fram lite då och då. Och vind, ganska så vindstilla, ungefär 5-6 meter per sekund. Så det är väl det om parametrarna. Då till vår metodik. Vi kommer att räckviddstesta ID.7 i 2 hastigheter främst. Dels 120 km i timmen och sen 80 km i timmen. Vi kommer även berätta lite hur det har gått sen när vi har kört tillbaka från vår räckviddstest. Och då har vi en lite mer blandad körning i olika hastigheter och förbrukningen därefter. Vi kommer köra ett bra antal kilometer, minst 50 km har vi sagt i varje hastighet för att få ett bra snittvärde. Något mer som är värt att nämna, vi kommer att ha temperaturen inne i kupén på behagliga 21 grader i autoläget och vi kommer vara i körläget Eco för att det känns mest rättvist i ett räckviddstest. Och det är nog det sett till parametrar och vår metodik. Så med dessa ord så säger vi låt oss hoppa in i bilen och börja köra i 120 km i timmen för att se vad förbrukningen här på ID.7 kommer att vara. Då har vi kört här i 120 km i timmen i lite drygt, nu ska vi titta här, 60 km. Något kuperad terräng ska sägas. Och vi har haft en snittförbrukning, om jag kikar här just nu, 21,3 kWh per 100 km.
Förbrukningen den har varierat lite mellan strax under 21 kWh per 100 km till lite drygt 22 kWh per 100 km. Men snittet just nu är i alla fall 21,3. Det här innebär att vi skulle ha med ett fullt batteri en räckvidd på lite drygt 360 km. Vilket ändå får ses som godkänt med tanke på alla omständigheter. Det vill säga hastigheten, temperaturen, däckstorlek etc. etc. Och vad mer kan vi kommentera på här i 120 km i timmen? Jo, körkomforten är ju fortsatt väldigt bra. Inte så mycket vindbrus eller annat oljud utifrån. Så en helt klart väl isolerad bil. Absolut inget att klaga på. Det är klart det finns ett steg till i premiumkänsla och ljudisolering. Och där är inte ID7 än. Men i den här prisklassen så skulle jag väl ändå säga att det är godkänt. Så överlag ett bra resultat enligt förväntningar på en flaggskeppsmodell från Volkswagen i 120 km i timmen. Ja, då har vi testat nu att köra i 80 km i timmen på en sträcka på lite drygt 80 km. För full transparens så ska vi vara ärliga och säga att vi kom upp i en snitthastighet på 78 km i timmen. Men vi räknar det som 80 km i timmen för vårt test här. Hoppas att det är okej. Och då har vi fått en snittförbrukning på 14,1 kWh per 100 km. Något bättre än den indikerade VLTP-förbrukningen. Så det resultatet är vi ju väldigt nöjda över och nästan lite positivt överraskade. För vi får då en räckvidd på 546 km om vi hade haft fullt batteri och den förbrukningen. Vilket är väldigt bra faktiskt med tanke på alla omständigheter, temperatur, däckstorlek och liknande. Och här när vi kör i 80 km i timmen då är den här bilen helt fantastisk. För då är det verkligen minimalt vindbrus och komforten är väldigt bra. Så absolut inget att klaga på utan snarare bara positiva saker att säga här om ID7. Och då kanske några funderar, varför fick vi då 78 km i timmen och inte 80? Jo, när man kör en landsväg så är det såklart att det kommer lite rondeller lite då och då. Eller man behöver sakta ner ibland. Och därför, även om vi har försökt hålla 80 km i timmen så blir snitthastigheten strax därunder. Men vi hoppas att det ger en god indikation på den här sträckan på 80 km vilken förbrukning man har. Som i det här fallet var 14,1 kWh per 100 km. Vi har ju 4 stycken olika körlägen här i bilen och en favorit under de senaste dagarna har varit sportläget. För då blir styrningen lite mer precis, gasresponsen väldigt mycket mer aggressiv. Och det kombinerat med bakhjulsdrift och möjligheten att stänga av antisladden gör att man kan ha det ganska så roligt på grusvägar som vi kanske har haft. Det ska vi inte gå in på i detalj. Nåväl, en ganska anonym bil som ID7 är, det får man ändå säga, kan helt plötsligt göras väldigt rolig och intressant med bara dessa 3 verktyg om man kan kalla det så. Och bilen är som sagt bakhjulsdriven. Det ska komma en version som är fyrhjulsdriven senare till den svenska marknaden. Och glöm inte det att det här är sedanvarianten ID7. Det finns även en ID7 Tourer som är då kombivarianten. Så det finns verkligen väldigt mycket att välja mellan. Och sist men inte minst när det kommer till körkomfort. Vi har pratat en del om hur det är att köra bilen i olika hastigheter och vår upplevelse där. Fantastisk komfort i alla lägen och hastigheter. Men det vi inte har nämnt är de fantastiska sätena. Sätena är ergonomiska och de har inbyggd massage. En massage som faktiskt funkar. Så här sitter jag som en kung med massage på i mina ergonomiska säten i komfortläget. Och då kan jag åka nästan jorden runt utan några problem. Då står vi här vid Circle K och ska ladda. 300 kW har en kapacitet för. Låt oss se hur snabbt det går. ID7 ska ha kapacitet för 170 kW. Vi har förvärmt batteriet. Däremot så har vi just den här gången ungefär 30% kvar av batteriet. Så vi är inte helt säkra att vi kommer upp i maxhastigheten.
Men låt oss se. 31% kan vi se att vi har kvar på batteriet. Så vi kommer antagligen inte komma upp den här gången i alla fall i maxhastigheten. Men låt oss se. Vi har vid tidigare laddning kommit upp i nästan 170 kW. Nu antar vi att vi har för mycket av batteriet kvar, vilket gör att vi kommer upp i 145 kW. Vilket är helt klart rimligt. Då har vi precis kommit upp i 80% av batteriet. Vi började på 31% om ni minns vår video. Nu har vi redan uppe i 81%. Det tog lite drygt 23 minuter. Vi har laddat lite drygt 39 kilowattimmar. Vi är fortfarande uppe i en väldigt bra hastighet, nästan 70 kilowatt. Och ja, så ser det ut med det. Så väldigt snabbt har det gått här. Helt klart godkänt. Både sett i hastighet och vad vi har fått. När vi har laddat tidigare från ungefär 10% batteri, då har vi som sagt kommit upp i nästan 170 kilowatt. Så det är också en checkbox på. Och här kan vi också konkludera att det går väldigt snabbt även när man går från 31% till då 81% som vi har just nu. 23 minuter lite drygt tog det. Då har vi kört ID7 i ett antal dagar här och nu kan vi sammanfatta lite vår körupplevelse. Vi har ju gjort det när vi har testat bilen och räckvidden och förbrukningen i olika hastigheter. Då har vi kommenterat lite. Men nu kan vi har ju några tillägg till det. Om vi börjar med kraften, 286 hästkrafter. Vissa kan tycka att det är lite väl lite, speciellt jämfört med andra fartmonster eller kraftmonster. Men det här räcker faktiskt gott och väl. Bilen känns pigg och det räcker mer än nog för den vardagliga körningen. Och vill man ha en lite snabbare eller aggressivare acceleration, då sätter man bara bilen i sportläget och så kör man på. Så då har vi det avklarat. Vi har pratat en del om komfort. Vi har inte nämnt så mycket om interiörkvaliteten. Den är faktiskt väldigt god här i bilen. Alla material bilen känns väldigt välbyggd. Det känns som att man har använt material av god kvalitet. Både i dörrpanelen och ratten och här i centerkonsolen. Det finns väl något litet undantag. Men generellt överlag så är det en väldigt god känsla här i bilen. Och det gör ju väldigt mycket, för det här ska ändå vara Volkswagens flaggskeppsmodell. Och då måste ändå känslan vara bra. Och då har vi också det avklarat. Vilket för oss till nästa punkt som är egentligen priset just nu. Och just nu har faktiskt Volkswagen en kampanj på ID7. Och då heter den ID7 Pro Edition. Och det är just den kampanjvarianten. Och den har ett antal tillval som standard. Bland annat LED Matrix strålkastare. Den har bland annat de här ergonomiska sätena med massage. Och priset för den är 654 000 kronor. Vilket är väldigt mycket pengar. Men jämförelsevis vad man får sett till en elbil med de här parametrarna, så är det faktiskt att man får väldigt mycket elbil för de pengarna. Så det är också värt att nämna. Prisvärde är ju alltid svårt att säga för en bil som kostar mer än 500 000, eller i det här fallet mer än 650 000. Men jämförelsevis så är det ändå ganska mycket elbil för pengarna. Och då, det för oss till vår sista punkt, och det är förbrukningen. Vi sa att vi skulle nämna en siffra för den blandade förbrukningen som en sista datapunkt. Och det är då förbrukningen som vi har haft nu när vi har spelat in bland annat den här sekvensen och kört runt lite och filmat. Och om jag kikar lite snabbt på färddatorn här så står det 15,1 kilowattimmar per 100 kilometer, snitthastighet 50 kilometer i timmen. Och det får väl hoppningsvis ger ännu en känsla för vad den här bilen förbrukar. Men vi har faktiskt en sista sak, och det är vi kan byta här till långtidsinformationen. Så senaste, vi antar här, senaste 1100 kilometrarna så har vi haft en snitthastighet på 57 kilometer i timmen och snittförbrukningen har varit 19,1 kilowattimmar per 100 kilometer som en sista och fjärde datapunkt.
Och med det så skulle vi tacka för att ni tittade på vår video. Kommentera gärna om ni föredrar den här typen av upplägg där vi berättar och fokuserar lite mer på räckvidd, laddning och liknande. Så kommentera gärna det, och nu så säger vi tack så mycket för oss.